ska titta på hur man på ett smart sätt kan lista ut hur talen fortsätter i en talföljd som följer ett visst mönster. Och då har jag skrivit upp de tre första talen och så ska vi lista ut vilka nästa tre borde bli. Och en del kanske ser direkt vad det borde bli, för det här är ett ganska lätt exempel. Men om man inte ser det så kan man titta på hur stor skillnad är det mellan den första och andra. Hur stor är skillnad där? Jo, man har ju lagt på 10 plus 10, för 170 plus 10 är ju 180. Och till nästa, ja då är det också plus 10. Och då kan man lista ut att det borde ju fortsätta så till nästa också, plus 10. Och 190 plus 10 är 200. 200 plus 10 är 210. Och 210 plus 10 är 220. Och då har vi listat ut den här talföljden. I nästa exempel gör vi likadant. Vi tittar på hur mycket skiljer det mellan första och andra talet. Från 1280 till 1285 skiljer det 5. Alltså har vi lagt på 5. Och det visar sig att det var samma sak i nästa. Från 1285 till 1290, då har det alltså ökat med 5. Skillnaden mellan dem är 5. Borde skillnaden till nästa tal, eller ökningen, vara 5? Och då får vi 1295. Nästa borde också vara plus 5. Och nu blir det ett nytt hundratal här. Det blir ju 1300. Så här får man vara lite uppmärksam. Nästa också plus 5. Och då är det 1305 som är sista talet i vår talföljd.